Jag har shoppat klart och nu ska vi till jobbet. Jag tänkte, får jag tillfälle så ska jag visa vad jag köpt för kul. Så vi ses inne på salongen. Åh gud, jag såg inte att ni var där. Shit. Skoja. Min lillebror ligger fortfarande och sover på soffan, så att jag måste starta den här vloggen här inne och typ viska. Men jag håller på att vakna till liv med en energidricka. Och jag tänkte att uppenbarligen får jag hitta på någonting tyst eftersom att han sover. Så vi kan ju typ redigera en video. Tummen upp, han är vaken, så att nu behöver jag inte viska och ja, nu kan jag leva. Hej guys, här sitter jag och visar er mörka läppar. Hur händer det här undrar ni? Ni får jättegärna kommentera och berätta vad ni tycker. Ja men liksom, jag kan inte gå sjuk för jag kan inte bara lämna dörren öppen. Hur tänkte du? Steve, ska vi raka ditt hår lite snabbt på sidorna? Ja. Om du ska ut ikväll så kan du se ut som en människa. Brorsan ska ut med kompisarna ikväll, så jag har precis klippt hans hår. Behövdes verkligen. Och nu är problemet att han står i duschen, men jag håller på att bajsa på mig, så jag vet inte fan hur du ska lösa det här. Nej men det är verkligen akut. Oj. Ser ni blåmärket? Jag har ingen aning vart det kommer ifrån. Ja, skitsamma, hoppas han skyndar sig, för jag måste på toa. Alltså jag har sån jävla städmani. När han gick in i duschen, jag bara yes! Nu kan jag slänga ihop bäddsoffan igen, plocka undan allting som stod på bordet. Ja men vet, bara ställa i ordning allting. Jag är sånt jävla kontrollfreak. Ja, nu kan jag andas, nu ser det bra ut. Guys, jag hade tänkt ta med er på möte på Splay. Jag skulle dit idag och prata med min kontaktperson eller vad man ska säga. Jag kan läsa vad hon skrev. Alltså jag blev jätteglad. Men mötet kommer inte bli av. Men ni ska få läsa ändå. Amir, kan vi inte ha ett möte någon dag? Lite mer utvecklande av kanalen. Tro på dig så mycket. Så vill verkligen försöka hjälpa och stötta så mycket jag kan för att kanalen ska utvecklas. Hur glad blir man inte? Alltså hur glad blir man inte? Dock som sagt blir mötet inte av idag för att hon är sjuk. Stackarn, jag hoppas hon kryper på sig så fort som möjligt. Och ja, vi ska till stan ändå, för vet ni vad? Vi ska till Sephora och shoppa. Nu rör vi oss mot stan allihopa. Sen börjar jag faktiskt jobba klockan 16, men jag jobbar bara 16.20 idag, så att vi kommer att höras mer. 10 minuter tills pendeln går. Palla. Alltså jag hatar att vänta, jag har sämsta tålamodet.
Jag har shoppat klart och nu ska vi till jobbet. Jag tänkte, får jag tillfälle så ska jag visa vad jag köpt för kul. Så vi ses inne på salongen. Nu ska ni få se vad jag har köpt på Sephora. Först och främst en nyhet. Jag tyckte det såg så kul ut så jag var tvungen att testa. En handmask. Alltså som en ansiktsmask fast för händerna. Jag som är frisör är vatten otroligt mycket så att mina händer om några är torra. Så skitkul med en sån handmask. Alltså den ser jag verkligen fram emot att testa. Mina vanliga sminkborttagningsservetter behöver alltid fylla på. En Mist & Fix från Makeup Forever. Den har jag sprayat på mig efteråt för att sminket ska sitta bättre. Och liksom, det blir faktiskt snyggare. Den håller på att ta slut när som helst. Jag tänkte det är lika bra att fixa en ny. Sen köpte jag en, just det, de hade en massa rea. Dock köpte jag inte så mycket på rean. Men jag köpte en choklad, vad heter det? Choklad body lotion för 30 spänn, helt sjukt. Och en chokladhandkräm för 20 spänn, lika sjukt det med. Och sist men inte minst köpte jag ögonbrynspenna. Min hemma faktiskt tagit slut helt så att nu har jag bara skugga så den här behövde jag. Klara, jag filmar dig lite. Jag behöver lite material till min vlogg. Låtsas att du inte ser kameran när du går förbi. Jag måste kolla Sibels slingor på Instagram. Åh jävlar! Guys, kolla vad min chef är duktig. Jag har precis haft en härklippning och det gick faktiskt jättebra. Han blev nöjd, jag blev nöjd. Alla är nöjda. Och nu har jag en färgkund. Vi ska göra en balayage. Ni vet att jag älskar det. Det är det bästa som finns. Och jag ska fråga henne om jag kanske får filma lite. Får jag inte det så ses vi senare. Får jag det så ses vi i salongen. Alltså oh my god, vet ni vad? När min kund satt i värme med sin färg så passade jag på att ringa Sara, min soulmate, och bara snälla kan du ringa salongen och ja, men busring min kollega Klara. Så att Sara ringde henne och låtsades vara från Skatteverket och bara ja, du har missat att bokföra några dagar, brott mot lagen, bla bla bla. Vi behöver en adress dit vi kan skicka en faktura på 10 000 per arbetsdag. Och Sara sa att det var 3 dagar det gällde. Så att Klara gick ju på allting, lämna sin adress och så sprang hon in till oss kollegor och bara vi måste vara jättenoga med att bokföra våra arbetstider för att Skatteverket ringde precis och jag har fått böter och var typ, alltså lite ledsen i alla fall. Och jag bara började asgarva, jag kunde inte hålla mig, min kollega kunde inte heller hålla sig. Så ja, Klara bara, är jävla idioter, och så sprang hon ut. Hej, det är Skatteverket. Käften. Guys, nu ska vi stänga salongen. Hejdå! Nu ska vi stänga. Vi får ju aldrig vara med längre. Jo. Bättre. Jag står och filmar nu som beter. Okej. Okay. Skärp dig för fan. Köp en lag. Vad är det för datum idag? Idag är det 29. Guys, vi ses imorgon. Rebecka. Där har jag faktiskt sett. Vad heter hon nu igen? Vem har det? Där är Amir. Hej, det är jag som är Amir. Det är jag som har den här YouTube-kanalen. Kolla Eurovision-tåg. Kom in i det. Här räcker det bra. Värsta guys, jag ska in på Coop nu, handla någonting till middag tänkte jag, något enkelt bara. Men vet ni vad, vi hörs redan imorgon. Puss puss!